jag som är Pernilla. För att tänka mig här på YouTube där jag lägger upp min handarbetspodd och instruktionsvideor inom handarbete. Så finns jag även på Instagram som Pernillas kreativa och på Ravelry som Pernilla Einarsson. Jag tänkte att det skulle ta lite längre tid innan jag löper ett nytt handarbetspoddavsnitt. Jag tror, hej mamma! Jag tror att det är, knappt 2 veckor sedan jag la upp förra avsnittet. Och däremellan så var det ett långt hopp från avsnittet innan det. Avsnitt 14 till avsnitt 15 var det ett långt hopp och jag trodde det skulle bli det igen. Men då blev det ett litet hej! Ja, hej! Och där ska du vara försiktig med det tagga på. Men nu blev det lite mindre långt hopp i avsnitten. Och det är för att ett av mina färdiga projekt ska jag ge bort i present imorgon. Så då tänkte jag att det är roligare att visa upp det så här. Så jag håller på tid att vända och visa ordentligt. Än och bara ta en bild och lägga upp som ni får se. Så därför blev det ett avsnitt nu. Sen har jag lite andra grejer att visa. Men det blir, min tanke är att det här blir ett litet kortare avsnitt. Även om jag har lite att visa. Men jag tror att det går ganska snabbt att visa. Så jag tänker att jag kör igång direkt med den här saken då som jag ska ge bort imorgon. Jag visade upp det här i förra avsnittet för då hade jag påbörjat och klippt ut alla rutor till det, tror jag. Så det jag ska ge bort, det är en liten välkommen till världen present. Det är ett form av ett lapptäcke. Och nu vet jag inte hur mycket som syns i bilden. Men vi vrider lite så här på det. Och baksidan är helt grå. Och jag vill minnas att jag i förra avsnittet, eller avsnittet innan, nej det måste ha varit förra avsnittet, visar upp ett annat lapptäcke som jag sytt. För min tanke är ju att, vad behöver det nu? Under det blir första söndagen i augusti har jag tänkt att det ska komma upp en instruktionsvideo på hur man syr ett sånt här enkelt lapptäcke. Men det är ett annat lapptäcke jag visar i videon. Men den här är sydd på samma sätt. Och ja, som ni ser, lite gammal rosa, lite små rosa paraplyn och lite avbrytande då med det här lila tyget med lite rosa blommor. Så det här är till en liten tjeja som föddes i april. Som en liten välkommen till världen, present. Så den ska jag ge bort imorgon. Och var framförallt därför. Jag ville göra ett avsnitt så att jag kunde visa upp den. Jag blev väldigt nöjd på den och jag sa det i förra avsnittet med. Jag har fått lite dille på och sy. Hej! Sy lapptäcken. Och jag vill sy en fler kan jag säga. Så får jag se om jag kan hitta på någon anledning till att sy något mer lapptäcke. Förutom den, jag tänker att jag kan gå på mina andra färdiga projekt. Nu sneglar jag ner lite bara för att se vad det är som färdigt. Jag tänker att jag visar det jobbigaste först. Bara för att, alltså jobbigt, för att det sitter på en pall. Jag har på och, jag vet inte hur smidigt det här blev att visa, men ja, ni ser väl tassar på den här pallen. En tass till varje ben. Och förutom tassar till den här pallen, men det tycker jag inte lyckas upp och visa, så har jag även virkat klart tassar till alla köksstolar. Och det här var en riktigt tråkig grej att göra, men det kändes bra att ha det gjort. Dels så kunde jag använda lite restgarner och dels så slipper man ha sådana här klistertassar på stolarna. För jag tycker bara att de lossnar när jag skjuter på stolarna. Så nu så virkade jag tassar. Så det ser lite snyggt ut och än så länge är det ingen tass som har glidit av när jag skjuter stolarna fram och tillbaka. Plus att framförallt pallen när jag sitter på den, för det är min pall jag har när jag sitter och syr. Den faktiskt så här, låter hemskt när man flyttar bakåt och så sitter man och syr och så reser man ju inte bara upp. Utan man måste skjuta ut den och så bara gnisslar det på hela golvet. Så det känns verkligen skönt att ha ut klart de här tassarna till. Men som sagt, så tråkigt att virka. Men nu har jag ju färdigt
till alla stolar och pallen. Så nu behöver jag inte tänka på det mer. Så det var andra saker som var färdig. Som var flera färdiga grejer, fast en grej. Sen visade jag alla upp förra gången att jag höll på att sticka en liten sommartopp. Eller BH eller vad man ska kalla det. En mindre topp. Och den passar inte mig så det är jättebra just nu. Jag har ju stickat den till min storlek jag brukar ha. Så förhoppningsvis passar den till nästa sommar. Men min syster fick prova den. Och den var lite stor på henne. Så frågan är om den kommer vara lite stor på mig. För jag och min syster har samma storlek. Men den är jag färdig med. Och nu hoppar jag in med ett påbörjat. För min tanke var ju att jag förra veckan skulle börja filma den här då. För den här är tanken att det ska komma upp en instruktionsvideo på hur man gör första helgen i, eller första söndagen i juli. Och förra veckan var sista veckan. Så nu skulle gå på förskolan. Men han hann gå tisdagen och då började inte jag filma på det här. Sen på onsdag och torsdag fick han vara hemma för att de hade personalbrist. Så innan, idag på förmiddagen, så hade jag lite barnfritt här hemma. Så då började jag filma idag istället. Så nu hoppas jag att jag kan få till lite här på kvällar eller helger. Så att jag hinner filma färdigt. Nu har jag en bit att sticka innan nästa del ska filmas. Men och jag hoppas att jag blir färdig. Jag vill så väldigt gärna bli färdig så att denna kommer upp som en instruktionsvideo. Sen kommer den inte bli riktigt så som den här ser ut. Utan jag kommer justera lite för att den ska få ännu lite bättre passform än vad den har nu. Men så här såg första ut. Och ja, andra så tänker jag inte provsticka. För jag har en tanke om hur det funkar. Och förhoppningsvis blir det som jag tänkt mig när videon är färdig. Och om det inte blir det så är det ett problem senare. Men den har jag påbörjat. Och ska försöka filma så att det här kommer upp då. Till första söndagen i juli. Det hade varit skönt om jag hann med det. Så det var ett färdigt och ett påbörjat. Och nu det sista färdiga projektet. Och det här är verkligen fäst från blockning. Den är till och med lite fuktig fortfarande känner jag. Jag sydde på knappar idag och har lagt den på blockning idag. Så den är lite fuktig. Den här. En liten babykofta. Och den visade jag förra gången. Jag kommer inte riktigt ihåg hur mycket jag hade kvar. Men nu är den färdig. Nästan färdig. Eftersom den är lite fuktig fortfarande. Och det här är ju. Mönstret är smultronblom. Av Trine Boskesen. Och det här är från mönstret är från Järbos kollektion Gröna rum. Tror jag att jag säger rätt. Och det här är garn som jag har fått i, som gåva eller recensionsex från dem. Och jag valde ju Junior Raggi till just det här mönstret. Men som jag visade förra gången. Ja, värd att visa dem bara för att jag vill visa båda brevbran. Så valde jag att sticka korn. Också ett mönster av Trina Boskesen från Järbos gröna rum. Sen har jag stickat till sonen. Och sen så stickade ju den här som garnet egentligen var till då. Till den lilla bebisen som är på ingång. Och jag har ju tänkt att det här ska vara ett snyggt litet. Där åkte min penna i golvet. Ett snyggt litet syskonmatchning till hösten. Så jag gjorde ju lite större storlek än nyfödd. Så den ska passa till en 1-2 månaders bebis. Och sen den här passade perfekt på sonen. Nu när jag gjorde den. Har en del garn kvar. Eller lite garn kvar. Det kan vara nästan 2 nystan tror jag. Att jag har kvar av garnet. Jag tänkte att jag skulle sticka den här matchande mössan. I smultronblom. Men sen så har vi plockat i alla bebiskläder vi har. Och vi hade hur mycket mössor som helst. Så jag kände att nej, då vill jag inte sticka en mössa. Så jag sparar det garnet. Och så får jag se om jag vad jag stickar av dessa. Min lokala garn och tygaffär här hade fått hem Junior Raggi. I flera olika färger. Så jag funderar på om
jag hittar någonting kul att sticka som jag kan sticka med i fler färger, så kan jag komplettera med lite färg från henne. Tyckte i alla fall att det här garnet faktiskt var väldigt skönt att sticka med. Det enda som jag tycker är jobbigt då är att de här mönstren stickades med stickor 2,5 och 3,5. 3,5 går an. Eller stickades de här med 3? Ja, det var i alla fall lite jobbigt när det var stickor 2,5. Jag brukar helst inte vilja sticka med mindre stickor än 3. Men det gick bra, och eftersom det är så små plagg så går det ganska fort att sticka dem ändå. Så det är färdigt, så nu har jag ett litet matchande set till sonen och bebisen som jag kan ha på dem i höst. Tänkte jag ska fota dem i. Det kan bli fint. Sen har jag en hel del pågående projekt. Och jag tänker att vi börjar med den här. Som jag också har en knitalång på. Och det är ju mitt linne Torun. Och jag har börjat att sticka. Jag har en Facebookgrupp som heter Pernillas kreativa KAL. Alltså knitalång. Där vi nu då precis har gjort färdigt knitalång på sjalen Alfsson. Och det här är som mönster, knitalångs på mönster som jag har gjort då, som löpande där inne hela tiden. Så vi har precis gjort färdigt en knitalång på min sjal Alfsol. Och nu körde vi igång på toppen Signe, det var den vi hade förra året. Linnet Torun. Och jag håller på att sticka ett gult linne till min syster. Som jag började med, jag tror, i förrgår började jag på detta. Så den här är lite, jag ska inte säga prio 1. Den här är ju prio 1 och sticka på nu så att jag kan filma färdigt den. Sen är den här prio 2 så att min syster hinner få använda linnet innan sommaren är slut. Men det går nog ganska fort att sticka på den. Så vill man vara med och sticka en Torun och samtidigt vara med i en knitalång och se andra som lägger upp bilder på sina Torun, så får man jättegärna gå med i den Facebookgruppen. Det är redan några som har lagt upp bilder på sina påbörjade Torun. Och jag ska lägga upp bild på den här att jag har påbörjat nu. Så den har jag på gång. Sen plockade jag faktiskt upp ett gammalt projekt. Eller gammalt och gammalt. Det har legat sedan i början av året, tror jag. Och att jag inte har fortsatt på det här för att jag ska filma det här. Men det kommer komma upp till hösten. Och det är en mössa med mitt mönster Hedvig. Och det här mönstret Hedvig kommer också komma upp här i början på hösten sen. Och så har jag ett par plagg som jag filmat till det. Så att jag filmade färdigt, eller filmade, jag stickade färdigt den här babykoftan. Stickade färdigt när vi var hälsade på min farmor och farfar och min pappa. För vi har inte träffat dem sen i förra sommaren. Så åkte vi dit nu när det var fint väder så vi kunde sitta ute och träffas innan bebisen kommer. Så då hade jag med mig den och stickade färdigt på den. Och eftersom jag alltid vill vara väl förberedd och inte sitta utan något att göra, så plockade jag med mig den här. Så jag har stickat ett par varv på den. Och jag är sugen på att sticka klart den för jag vill se hur det blir. Och så blir det alltid så här när man plockar upp någonting och börjar, så vill man göra klart det. Och dessutom när jag ska filma så vill jag ju sticka färdigt det så jag ser. Så att jag bara vet att, ja men okej, inga problem. Jag kan bara börja filma. Så det här, nu är det ju bara en liten bit. Så det blir en sån bit till på mönsterstickningen. Innan jag tar ihop för toppen på mössan. Så det här är någonting som ska komma upp som en instruktionsvideo i höst. Och jag gillar det här mönstret och jag gillar det här garnet. Stickar i alpaka och lite jobbigt. Jag har 4 trådar för jag stickade i dubbelt. Men det blir så mjukt och så skönt. Så det är ett pågående som egentligen har varit pågående länge. Men som jag brukade plocka upp och börja sticka lite på igen nu. Sen har jag 2 projekt på gång som är sömnad. Och det ena, eller 2 blir det inte. Det blir 11 projekt på gång om man ska vara sån. För det ena är en hög med 10 par trosor. Som jag har klippt ut och ska sätta mig och se till att sy. Snart, någon dag hoppas jag. Jag försöker rensa stashen både bland garn och tyg. Så det var lite perfekt då med lapptäcket. Kunde jag ta tyg jag hade hemma, kolla och titta vad som matchade. Och
nu har jag gjort samma med trosorna, att jag har kollat vad har jag för tyg hemma, försöker ta små spillbitar. Så en del, vi ska se här om jag har någon jag kan visa lite. Här ser man ju bara att det är lite så här turkost tyg, man ska säga. Men då har jag klippt till, hade lite spillbit från en tröja jag klippt, eller som jag sytt. Så då blev det en liten del med det här mönstret med grodor på. Och sen resten, det är turkosa. Så det är lite, ja, hopplockat med. Den var ju på det sättet. Här hade jag ett annat tyg. Det är utklippt på ett lite annat sätt. Så att jag bara har det mönstrade här på sidan istället. Nu gick jag ut och visade hur det ser ut ändå. Men jag tänker att jag visar inte fler. För de är lite olika allihopa. Och ni kommer få se sen när jag har sytt färdigt dem. Så det är ett pågående. Som är lite så här, det kommer ta sån tid, det är så pilligt med att sy alla fållar på det. Men jag ska ta tag i och göra det snart. Sen är det här lite prioriteringen nu då. Vad ska jag göra först? Sen har jag faktiskt köpt ett nytt mönster till att sy. Så jag har inte klippt ut något än. Jag har inte målat upp mönstret heller för den delen. Men jag har tvättat tyget. Så att det är redo att klippas ut. För jag tvättar alltid mina tyger innan jag syr. För jag har ju varit med om att jag inte har tvättat tygerna. Sytt upp någonting och tvättat. Och så har det krympt så det inte passar. Så efter det så tvättar jag alltid mina tyger. Även om man gärna vill sätta igång och börja klippa och sy så att man köpte. Så har jag tålamod och tvättar först. Så det här är ett lite tunnare, ganska mjukt följsamt tyg. Som jag ska sy ett par byxor av. Och mönstret som jag har köpt, hoppas att de här byxorna funkar bra. För att jag tycker det är så svårt med att hitta mönster med byxor som funkar bra. Och jag har ett par byxor som jag sytt som jag tycker funkar bra. Och de är inte så tajta. Dock hade jag velat sy på bakfickor på dem. Och sen gillar jag inte, för det är sån här fickor i sidsömmen istället för en sån här vanlig jeansficka, om man ska säga. Så jag kollar igenom lite mönster som min lokala garn och tygaffär hade då. Så då blev det ett mönster från New Look och det är mönster 60-55. Och min tanke är att sy de byxorna. Fast istället är, jag vet inte om man ser det så väl, men det är ett hällor och sen är det ett knytband som skärp, eller vad man ska säga. Men jag vill ha som det på de här byxorna, att det är ett spår vid linningen som man har snöre och knyter med. Och så är det ju resår i linningen. Så den byxan har jag tänkt att sy. Och sen tänkte jag att om jag får tid över och ork så ska jag sy ett par shorts också. För jag försöker ju, för er som har tittat på min podd innan, så vet ni att jag försöker och byta ut alla kläder i min garderob till egengjorda kläder. Så den här t-shirten jag på mig är en t-shirt jag sydde för flera år sedan som jag fortfarande använder. Den börjar bli lite sliten, jag vet inte var det är någonstans, men någonstans är det ett litet hål i tygen, det kanske är det där bak. Men att jag försöker att ha kläder som jag syr. Och jag försöker tänka på när jag syr kläder att jag kommer fortfarande tycka om dem även längre fram. Så den här tycker jag är jättebra om och har haft i säkert minst 5 år. Och den använder jag alltså varje månad, mer eller mindre. Och det tycker jag känns som ett bra betyg på kläderna man har gjort själv. Eller kläder man har köpt med, att man ska ju använda det man har. Och det enda som jag har haft problem med och göra själv, förutom alltså tröjor och t-shirts och linnen har jag hur mycket som helst. Och trosor har jag bara egengjorda numera efter att jag tog tag i och sydde upp med en massa för något år sedan. Så jag kunde göra mig av med alla de köpta och bara ha mina egensydda. Men byxor och strumpor, det är det som jag inte har i min garderob. Helt utbytt mot egen sydda kläder. Jag har 2 par byxor. Tror jag. Ett par lite stuprörsbyxor.
Och sen ett par tajta jeans. Men jag tycker inte att de här jeansen sitter bra. Det är det som är lite jobbigt när man ska sy själv. Ibland så får man inte till det riktigt. Så nu hoppas jag att de här byxorna ska vara sitta bra på mig. Så jag ska se om jag kan... Jag har mycket jag vill göra att ta tag i. Men jag ska se om jag kan ta tag i någon dag och sy ett par byxor av dem. Sen är det jobbigt då att det är inga bakfickor på. Så då måste jag försöka måtta ut bakfickor som blir lagom stora också på själv. För jag tycker det är snyggare när det är bakfickor på byxorna. Men det löser sig. Så det var allt jag har färdigt och allt jag har på gång. Och jag har inget så som jag har direkt tänkt på att jag vill påbörja. Däremot så har jag lite andra saker ska visa. Bland annat så jag la ut på en lokal stickgrupp här där jag bor. Om att jag hade en påse med garn som jag skänkte bort till den som kände att den ville ha det. För att jag håller på att rensa en massa här hemma nu inför att bebisen kommer. För att jag vill få plats med grejer. Och då har jag rensat igenom min garnlåda som varit helt överfull. Och plockat bort sånt garn som jag kände att men det här kommer jag inte göra något, göra något av. Jag har haft det så länge. Och har jag inte gjort någonting av det redan nu så kommer jag inte göra någonting av det. Så då rensade jag ut och blev att den som ville ha det fick komma och hämta det. Och då var det en tjej som kom förbi och hämtade. Jag tror hon är ganska gammal med mig. Vi har träffats innan på stickcafé. På den lokala garn- och tygaffären här. Så när hon kom och hämtade så sa hon det om hon tyckte det kändes fel att bara ta garnet utan att jag skulle få något för det. Så hon hade med sig en liten projektpåse. Och jag ser att det här är min livs första projektpåse. Jag brukar annars bara ha mina grejer i en tygkasse. Bara trycka ner det. Jag har oftast inte bara en grej eftersom som var då med min med bebiskoftan och med mössan hade jag med mig när vi var hos min farmor och farfar. Och det var trycka ner allting i en tygkasse. Så att det brukar bli lite trassel och oreda. Så fick jag den här lilla projektpåsen som jag tyckte var jättefin. Röd insida. Och rödkedja och en liten hålla eller hänga i här. Och sagt, min livs första projektpåse som jag blev jätteglad. För jag hade inga förväntningar om att jag skulle få någonting. Utan jag var bara glad att någon ville ta garnet så att jag slapp åka iväg med och lämna på second hand eller någonting. Men ja. Jag är jätteglad för den här. Så den är lite liten kanske för de grejerna jag håller på med nu. Så jag funderar på om jag ska lägga upp ett par sockor som jag tänker borde få plats i den här projektpåsen. Bara för att jag ska få använda den. Plus att jag har ju så mycket sockgarn från min garnkalender jag köpte där till jul förra året. Så tänkte jag kanske om jag hittar något sockmönster och sticka på sockor. Så att jag får anledning till att använda min livs första projektpåse. Projektväska, påse, vad säger man? Så den är ny och första för mig då. Sen så var jag nere idag faktiskt. Jag var tvungen att gå ner till den lokala garn- och tygaffären. Och köpa någonting som jag har väntat på att hon skulle få in. Och det är, jag vet inte, jag visar så här. Knitblockers heter de. Och det är ju istället för att jag ska, när jag blockar, ska ta en synål. Runt hela, eller många, hundra typ synålar. Så är det sådana här. Det här är mindre med fyra taggar. Som man då kan spänna fast på sin blockmatta. Och sen har vi de här lite större med åtta taggar. Och så var det ett gäng stycken. Och så var det 12 stycken med åtta taggar och 8 stycken med fyra taggar. Så som sagt, det har jag väntat på att hon skulle få in. Så att jag gick ner direkt när jag såg att hon hade fått in det. Gick ner och köpte. Så nu måste jag också göra någonting som är så stort att jag behöver blocka med sådana här. Så jag får använda dem och se om de är bra. Men jag tänker att de är nog
betydligt bättre och använda en så som jag brukar göra om jag behöver. Nu till exempel, koftan här ligger bara löst på en blockningsmatta utan att jag har spänt upp den. Men om det är någonting jag behöver spänna upp då, istället för att sitta där med alla de här 100 nålarna som det man sätter och ha såna här knitblockers. Tänk att de borde vara bra. Så det ska bli spännande att prova dem. Nu ser jag, glömde jag att lägga ner. Och här är en liten bild på hur de har spänt upp en sjal med lite spetskant. Lite instruktioner till. Så. Sen ser jag att jag får på locket. Ja, det får vara så. Det. Allt jag hade att visa idag. Och jag känner att jag är lite trött. Och att det kanske blev lite osammanhängande igen här i slutet. För jag brukar ju filma på förmiddagar. Nu passar jag på att filma på kvällen. Eftersom det är så pass ljust ute ändå så att jag kan filma. Och sonen ligger i sovrummet och sover. Så då kan jag få filma lite ostört. Annars så brukar jag ju filma egentligen på förmiddagar när sonen är på förskolan. Så har jag verkat lite flummig och osammanhängande här i slutet. Så tänker jag skylla på att jag inte var vid och filma så sent på kvällen. Till nästa gång. Säg igen, får se när nästa gång blir. Jag tänker att nästa gång inte kommer bli så här tätt inpå. Utan att det kommer ta lite tid. Men ja, man vet ju aldrig. Jag trodde inte att det skulle gå så här fort emellan de här avsnitten. Men ja, nästa gång blir när jag har någonting att visa upp. Och har tid att filma. Så till dess får ni ha det så bra.